Vintern kommer och smittotalen ökar kraftigt i Europa och i världen. Just nu ser smittspridningen värst ut i Östeuropa där Kroatien sticker ut på ECDCs veckovisa rankning av smittoläget. Landet klassas som en tia på den tiosiffriga skalan som räknar på bland annat vaccintäckning, ålder intensivvårdsbelastning och virusvariant. Omkring hälften av befolkningen har tagit sin andra dos i landet. Strax därunder hamnar Belgien med i snitt 10 283 nya fall i veckan. och Tyskland har passerat sin rekordnivå med över 300 nya fall per 100 000 människor. Tuffare restriktioner för ovaccinerade införs nu i landet som vaccinerat ungefär 70 av sin befolkning. Samtidigt inför grannlandet Österrike sin fjärde lockdown för både ovaccinerade och vaccinerade som nu endast får lämna hemmet för nödvändiga sysslor såsom att handla mat och att gå till jobbet. Restriktionerna ska gälla i max tio dagar därefter fortsätter nedstängningen för de som är ovaccinerade. I Nederländerna rapporteras över 100 fall per 100 000 dagligen. Landet kräver nu vaccinpass och att restauranger och kaféer stänger klockan åtta. Även i USA ökar fallen med över 100 nya fall per 100 000 människor per dag. I de värst drabbade delstaterna Michigan och Minnesota rapporteras runt omkring 500 nya fall per 100 000 människor. Smittan ökar också på sina håll i Asien. Sydkorea rapporterar nu ett nytt smittorekord efter att ha släppt på restriktioner. Och i Kina ökade smittan snabbt under hösten varefter landet fortsätter med hård gränskontroll och krav på karantän. En strategi som även används av närliggande länder liksom Japan, Sydkorea, Malaysia och Singapore. Och just resor debatteras allt mer inför helgtider. I USA förväntar sig myndigheten för transportsäkerhet 20 miljoner passagerare veckan inför månadens högtid Thanksgiving. Under samma period 2019 passerade 26 miljoner passagerare och besättningssäkerhetskontroller på landets flygplatser. Enligt European Forecast Hub ser både smittotal och dödsfall ut att fortsätta öka i drabbade länder även nästa månad. Vi är kvar i en pandemi. Det är jätteviktigt att vi fortsätter att jobba tillsammans för att vi inte ska behöva uppleva en höst som förra hösten eller en höst som många länder i Europa nu upplever. I Sverige däremot ser utvecklingen stabil ut. Trots mindre testning spås även dödsfall ligga på en stabil nivå under december månad.